Jag heter Maria Norving. Jag jobbar som gastronom på Orkla Foods Sverige. Idag så ska jag laga ett recept med en av våra nya produkter från Anamma. Det är en pulled vego med smak av chili och ingefära. Och med den här produkten så ska vi göra en glasnudelsallad. Vi börjar med att förbereda nudlarna. Vi kokar upp lite vatten i en kastrull, lägger i glasnudlarna. Bara låter dem sjuda någon minut innan vi häller av vattnet igen. Vi hackar paprika, gurka och lite finhackad chili. Och så hivlar vi upp morot, rödlök och rädisor. Till salladen så ska vi göra en dressing som består av sweet chili sås, lite soja, lime och ingefära. Nu ska vi steka pulled vego. Pulled vego är väldigt lätt att tillaga. Man kan ta den direkt från frysen och steka i en het panna i lite olja. Och det går ganska snabbt att få den klar. Den får lite fin stekyta och blir väldigt saftig och smakrik. Vi avslutar med att blanda ihop salladen. Vi blandar glasnudlarna med dressingen och så lägger vi på de olika grönsakerna. Och till sist den nystekta pulled vego. Nu är den färdig att serveras.